Ikväll i Brandts hörna kommer vi gästas av Alexander Blomqvist. Alexander Blomqvist är uppväxt på Österlen. Han är en stor Arsenal-supporter. Och det sägs att han har flyttat in i Värnamos största lägenhet efter att ha bott på endast 4 kvadrat sedan sin ankomst. Namn? Alexander Blomqvist. Född? 1994. Var? Simrishamn. Favoritlag? Arsenal. Bra. Välkommen tillbaka till Brandts hörna. Vi har som sagt Alexander Blomqvist med oss idag. Internt framrustad som en av Skånes största kulturpersonligheter, vilket tar oss in i litteraturens värld. Fritjof Nilsson-piraten är ju en mycket känd författare från Österlen. Kan du ge en målande beskrivning av hans livsverk? Ja, det kan jag faktiskt. Jag har väldigt bra koll på litteratur, så att en bild kan väl vara att lite vid sjön, lite fina hus, så här, ut med skogen kan man väl säga. Mm. Vi hoppar över till någonting helt annat med en gång. Vad är din styrka som fotbollsspelare och vilka är dina bästa egenskaper privat? Mina styrkor som fotbollsspelare nu är att jag har en bra passningsfot och att jag läser spelet hyfsat bra. Sen som privatperson så är jag nog, jag lyssnar nog väldigt bra. Så jag har förståelse för andra människor. Mm. Hur tycker du att det har gått att anpassa dig i din nya miljö och med den nya dialekten? Dialekten är nog ganska lätt att förstå faktiskt. Jag tror det är svårare för er att förstå vad jag säger än vad det är för mig att förstå er. Och det har gått väldigt snabbt, typ jag anpassar mig. Gruppen är väldigt skön. Så det är kul. Ja. Alexander, din familj är väldigt engagerad och intresserad av din fotboll. Vem har störst vinnarskalle? Är det du, din mamma, pappa eller lillebrorsan? Det är nog jag eller min lillebrorsa tror jag. Han är bara 10 år men han är väldigt angelägen om att vinna. Vem brukar vinna? Det brukar nog vara jag. Jag förlorar sällan. Okay. Från en sak till en annan. Du är ju ofta ute på djupt vatten. Född i ett fiskeläge. Varför blev du inte fiskare? Jag tror aldrig jag har fiskat. Det är nog därför jag inte blev fiskare. Ja, men du gillar ju passningsspel på marken. Hur många indianpass kommer du att slå innan PM får sin första hjärtinfarkt? Det blir kanske något till. Jag vet inte. Vad bra hittills. Nu har du bekantat dig med laget en tid. Vad tror du är en realistisk målsättning för laget? Realistisk målsättning? Jag tror att vi kan göra väldigt bra den här säsongen. Och det känns som att vi har chans mot alla lag vi kommer att möta. Så målsättningen blir väl att vinna så många matcher som möjligt. Mm. Tror du utgångsläget blir bättre om min fot läker snabbare? Det hade blivit avsevärt bättre. Ja. På vilka sätt? Ja, det är en sån komplett spelare så att du behövs i laget. Jag läser också spelet bra så. Ja, det vet jag inte. Nej, det är en av mina styrkor. vem är MFFs bästa mittback genom tiderna? Oj, genom tiderna? Det är nog Patrik, kanske. Andersson. Mm. Vem vinner skytteligan i IFK i år? Det gör... Vem brukar göra mål? Per? Per Söderqvist. Vi avslutar med 5 snabba sant eller falskt. Din första mening i livet var: det är för fan offside, domaren. Sant. Din familj ser matchen i Turkiet på onsdag. Falskt. Du har hört Max Wiman på Sydsvenskan faktiskt säga 1 negativt ord om Malmö FF. Falskt. Simon Tern gnäller alltid i omklädningsrummet på något. Eller vad som helst. Det är nog sant.
Sista har lite svår tid här. Vito Staviljanin är en bra fotbollsdomare. Falskt. Tack så mycket. Tack själv.